Hej och välkomna igen till KDFF TV. Idag har vi nya gäster och med oss här har vi Toss. Välkommen. Tack. Och Moberg. Tack, tack. Ni är här idag för att ni representerar en cykelklubb. Vill ni berätta lite om den? Vi heter Lustcykelklubben. Vad är det för en klubb? Det är en klubb för de från Sommarlust. Okay. Med mycket lust. Okej, okay, ni ska få tävla här sen mot en annan klubb. Jag ska intervjua dem först. Här kommer vi till den riktiga klubben som heter CCK, Citycykelklubben. Vi grundades 2009. Okej. Okay. Så vi har varit med. Ja. Ni ska då tävla mot den andra klubben. Hur tror ni att det kommer gå? De har pressen på sig ändå, tycker jag. Vi ska vara ödmjuka inför uppgiften. Lycka till. Tack. Ja. Nu ska vi då starta här snart, men för att det inte ska bli något tjafs så ska vi lotta här vem som ska få starta i innespår. Och det går till med en klunts. Vänta! Bara första som vinner. Ja. Stensax. Hej! Klubbos! Ja, fint, fint, fint! Det är ju tokigt att göra. Vi ligger lite efter, men nej, vi ligger i ledningen för helvete. Okej, vi på hon är lite mer orolig. Du tycker inte riktigt att Moberg sköter. Ja, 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 ja! Okej, lycka till, lycka till! Kom igen! Vi visste liksom att det hängde på vantarna. Ja. Så att jag tog av dem innan och så hjälpte jag Torsten på dem. Samarbete. Ja, samarbete. Grattis till seger. Som när vi cyklar. Ja. Grattis. Tjena mamma. Grattis. Vi får ju ta en liten loser intervju också. Titta. Du kör. Ska du lämna in protest? Jag måste känna på er. Jag kan säga att våra handskar. Ja, det här är jättelätt att få på sig. Ja. Men man måste ju kunna se på uppväxten, ja. Så att de verkligen knäppte och sådär. Vi såg lite frustration från din sida. Har det lagt sig någonting? Ja. Jag tycker ändå om Citycykelklubben. Jag tycker ändå om Citycykelklubben! Lite tragiskt att jag tillhör denna klubben. Men livet går vidare. Vad är det?